En gång när jag var 18 år så jobbade jag inom långvården. Jag jobbade på en avdelning som hade ingen utbildning. Jag var bara sjukvårdsbiträde. Jag jobbade på en avdelning med väldigt svårt sjuka människor som hade drabbats av olika hjärnåkommor. Det kunde vara strokepatienter eller folk som hade varit med om bilolyckor eller vad som helst. Ganska hopplösa fall. Mitt jobb var mest att mata dem och vakta dem och så. Och så var det en tjej där som hade drabbats av en hjärnhinneinflammation, eller om det var en hjärninflammation, som gjorde att hon var 2 år äldre än mig, hon hade hamnat i en 3-årings nivå mentalt, intellektuellt sett. Och hon hade 2 föräldrar som varje vecka kom och varje helg, varje fredag hämtade henne, och så var hon hemma hos dem över helgen, och så kom hon tillbaka vid veckorna då de jobbade liksom. Och det här var en fredag eftermiddag, och de skulle komma, och jag var satt och vakta henne, för det var man tvungen att göra, för hon kunde vara väldigt oförutsägbar och kunde hitta på massa olika jobbiga saker. Så jag satt där och vaktade henne, och i hennes rehabiliteringsplan så ingick det att hon skulle lära sig pussla med såna här barnpussel, som det är liksom utskurna figurer som ska in i ganska enkla saker som ska in i en träform så. Och hon satt och gjorde det. Jag kommer ihåg solen sken in, det var en väldigt fridfull eftermiddag. Jag satt och läste en tidning och hon satt med sitt pussel, och hennes föräldrar skulle komma om några minuter bara. Jag skulle gå hem sen efter det. Och så plötsligt så stoppar hon in en av de här pusselbitarna i munnen. En stor pusselbit, och hon försöker svälja. Jag ser att hon liksom försöker svälja den, och den sätter sig i halsen. Och jag får panik och stoppar in handen i hennes mun. Drar ut den här pusselbiten. Då hon plötsligt biter till. Något så fruktansvärt. Hon släpper inte taget. Och det känns precis som att mina fingrar ska gå av. Jag har aldrig känt en sån smärta liksom. Så rent instinktivt så slår jag till henne allt vad jag kan på kinden. Och det funkar, hon släpper taget och jag får ut både pusselbiten och handen. Det har blivit märken, men det har liksom inte gått hål. Men så upptäcker jag att hon är alldeles knallröd på ena sidan av kinden. Och det är så uppenbart att det är att någon har slagit henne liksom. Det syns, hon är lite svullen och knallröd så där. Jag tänker hur fan jag ska kunna förklara att jag har slagit henne för hennes föräldrar liksom. Men jag känner att jag kan inte göra det. Det finns liksom ingen. Jag kan liksom inte göra det. Så då kommer jag på den idén att jag ska slå henne på andra kinden också, lika hårt, för att hon ska bli lika röd där liksom. Så att jag kan säga att hon fått en allergisk reaktion, eller att hon har fått plötslig feber eller någonting liksom. Så jag gör det. Jag slår till henne på andra kinden lika hårt. Och mycket riktigt, hon blir röd på den sidan också. Sen dröjer det någon minut och sen kommer hennes föräldrar. Och köper hela historien. Att
hon plötsligt har fått feber och de tar tempen på henne. Funderar på om hon verkligen ska åka hem med henne. Om hon har blivit sämre, men de gör det ändå. Så packar jag ihop mina saker och åker därifrån också. Det var så väldigt länge sedan det hände, fast det har aldrig känts speciellt bra att tänka på det.